Idag, just idag, börjar Facebook rulla ut sin nya plattform för att titta på video. Den heter Watch. Titta, alltså. Och den kommer att dyka upp som en liten tv-symbol. Ni vet den här symbolen som vi har vant oss vid från YouTube bland annat. Kommer att dyka upp som en tv-symbol överallt i hela Facebook-universat. Alltså i din app, i din webbläsare, om du tittar på Facebook på en smart-TV eller om du har en Apple TV så kommer det dyka upp där. Än så länge bara en liten begränsad lansering i USA sen rullar man ut i hela USA och sen rullar man ut i hela världen. Men jag kan ju redan titta på video på Facebook och jag kan skapa video på Facebook, eller hur? Vad är då detta? Ja, det här är alltså en, en dedikerad avdelning för unikt material. Alltså, videomaterial som bara är skapat för Facebook. Eh, och det är naturligtvis i, i samarbete med specifika partners. Eh, Facebook erkänner väl att man har varit inne och finansierat en del av de här showerna. Men annars är tanken att man står för sin egen produktion och så använder man Facebook som plattform och så delar man på annonsintäkterna. Eh, skaparen får 55% av annonsintäkterna och Facebook behåller 45% av annonsintäkterna. Eh, innehållsmässigt så kommer det inte inledningsvis i alla fall att bli några Game of Thrones-produktioner. Utan man har väl sagt att det är fyra sorters innehåll. Det är eh, korta shower som, som engagerar fans i hög utsträckning. Man pratar till exempel om att Nas Daily kommer att vara där och den måste ni kolla in. Den finns ju redan nu. Eh, Nas gör en-minuts-videos och han, han har nu liksom plockat ihop ett helt team som eh, över hela världen hjälper honom att göra en minuts -video som handlar om att människor berättar sina och det är så sjukt välproducerat. Jag menar, jag vet ju hur svårt det är att få någonting vettigt sagt på en minut. Vi är redan uppe i 1,48 kolla på Nest daily. Det är en sort. En annan sort är live som kommer, som, som engagerar folk. Eh, mycket så här fråga, svar, fråga doktorn, eh, fråga psykologen, fråga coachen. Eh, klassiska sådana här, man ringer in, som man gjorde förr fast nu kör man det i video istället. Det kommer att vara som har ett väldigt specifikt tema. Man nämner till exempel Kitchen Little som är en, en show där eh, man låter ett barn titta på en YouTube how-to, eller en video how-to, på hur man lagar mat och sen så får de prova att göra om det. Det är skitroligt. Det finns också idag, gå ut och titta på det. Och sen så är det stora sportevenemang eller stora event kan vi säga. Det kommer kanske att vara konserver och så så småningom också. Men det är mycket baseball och sånt man pratar om. Det är innehållet. Um, Anledningen till att Facebook gör det här, det är ju att, att de här stora jättarna, de är ju livrädda för att vi ska gå någon annanstans och göra någonting annat. De vill ju liksom att, att internet ska vara internet in a box hos dem. Så att varje gång vi, vi går ifrån Facebook till YouTube för att följa en av de här showerna så skaver det i Mark Zuckerberg. Det är samma anledning till att Spotify nu har börjat med podcasts till exempel. Varje gång jag lämnade Spotify, slutade lyssna på musik för att jag ville lyssna på en podcast podcast istället, så gjorde det lite ont i Daniel Eks Så att de, de vill ju liksom kunna leverera allt. Det har naturligtvis med min tillfredsställelse som användare att göra, att jag ska få en bra användarupplevelse. Så men i slutändan så handlar det om time spent. Jag ska lägga tiden i deras kanal, för det är de som kan tjäna pengar på det. Det här är en, en, som sagt en generell utveckling. Jag tror vi ska fundera lite grann på den. För att jag kommer ju faktiskt ihåg hur det var på den tiden när enda sättet att titta på tv det var att ratta in SVT på den gamla tjock-tvn där hemma. Och jag kunde välja på, på ettan och tvåan. Men det var liksom, vill jag titta på tv så var det deras plattform. Sen har vi ju gått till en, en värld där, där mediekonsumtionen, i det här fallet video då till exempel, kan ske var som helst. Jag kunde gå till Vimeo, och jag kunde följa, och det kan jag ju fortfarande, Vimeo finns. Jag kan följa live video på en bambus och jag kan eh, se filmer på YouTube, jag kan eh, kolla Netflix, HBO, via Play. så Ni vet en, en mångfald av plattformar. inte minst hur de traditionella tv, eller traditionella tidningarna har flyttat fram gränserna här nu med Aftonbladet, TV och så vidare. Alltså, plattformarna har exploderat. Tänk nu om vi är på väg tillbaka i en smalare värld igen. Där det i slutänden kommer att bli så att, ska jag titta på video så gör jag det hos Facebook. Kanske är lite trådet. Vi kan ju, vi kan inte göra så mycket annat åt detta annat än att försöka hålla huvudet på skaft och, och eh, se till att, lägga vår tid så, så spritt som möjligt. Och kanske stötta de små aktörerna lite grann också. Anyway, Facebook Watch är på gång snart i en plattform nära dig.